Ja, hejsan bloggen, det här var Jimmy, knivbloggen Knife and Life. Det här är en liten återuppföljningsvideo som jag har valt att kalla Garderoben Redemption eller någonting i den här stilen. Ja, ni trogna kära läsare som har följt mig ett tag vet att jag spelade in en video för en tid sedan där jag i princip svartmålade garderoben.se ganska ordentligt. Och med handen på hjärtat, så här efterhand kanske man tog i lite väl mycket, va. Det var ju kort sagt bara en askskott och något lite tölster och sådär, men ni vet hur det är. Det är video, man gör det live för första gången, man är upprörd, hjärtat pumpar och slår och så vidare och så vidare. Det är, och så byter hand känner jag. Så kan det vara, jag är inte perfekt jag heller naturligtvis, va. Men jag fick ju ett svar sedan en tid tillbaka här, eller bara för ett par dagar sedan, rättare sagt i förrgår. Fick jag ett svar på bloggen då från en person som kallar sig för Garderoben Video då. Och det såg ut som att det var Garderoben som officiellt hade varit in och skrivit. Nu har jag tagit bort hela den här filmen som ett resultat av den här videon. Då har jag mer information att komma med än vad som sades förra gången. Men summa summarum, jag kontaktade Garderoben. Samtalet var väl lite defensivt från en början. Jag var väl ganska otrevlig kanske jag var, jag vet inte, när jag ringde upp. För jag kände mig lite irriterad. Men det där svanade efter en tid i samtalet. Och den här personen då, som jag dessutom fick veta under samtalsgång, faktiskt var det stora hönset, Big Boss på företaget. Och han sa det också, att han förstår att jag är besviken. Och han refererade även till saker som jag tidigare hade sagt, vilket var intressant också. Det gällde hur besviken blivit tidigare år jag har beställt med dem, och hur mycket, hur länge jag ändå har beställt med dem också. Och det han berättade för mig, det var ju att de som driver garderoben just nu har köpt upp det här i mitten på 2000, eller hur det var, om det var senare delen av det. Till dagens datum så att säga. Och företaget var i rätt mycket strul. Det var väldigt mycket strul med leveranser. Många kunder har tappat förtroende etc. etc. Vilket något som jag förstår garderoben har jobbat jävligt mycket med att bygga upp igen. Garderoben.se jag pratar om fortfarande, alias Knivnet. Men det jag ville säga med den här videon, det är att det är inte att de har kompenserat mig, vilket de har gjort. Det skickas ett helt nytt hölster och ny ammunitionslåda till mig utan någon som helst kostnad. Jag behåller även det jag har hemma. Bara det i sig är behjärtansvärt gjort och visar på att företaget är väldigt ledsna med vad de har gjort. Att de bryr sig om sina kunder faktiskt och vill göra gott. Vilket jag tycker att de ska ha all kudos för. Men ännu hellre nummer två är att jag fick faktiskt ett väldigt proffsigt bemötande. Samtalet spelade ut sig väldigt, väldigt väl. Det var en trevlig ton i samtalet och killen jag pratade med förstod verkligen också vikten av varför jag var upprörd och att det kan hända andra, etc, etc. Gällande hölster så var det mänsklig faktor som spelade in, alla kan göra misstag och så är det. Och det är även jag, så att visst är det så. De ska kontrolleras lådorna, att de är igen tejpade, eftersom att vad jag förstår har garderoben själva fått en hel del ammunitionslådor från sina leverantörer som har varit öppna och förstörda, va. Så att det var ju också en liten en felande faktor även där. Så det vart det dubbelt som upp för mitt paket. Och det är någonting som jag förstår absolut inte har till någon vana för garderoben, att bara slänga ner prylarna i en låda och bara skicka iväg igen, som ni såg mitt paket var. Ja, summa summarum, jag ska runda av den här videon för jag måste springa iväg. Jag ska med min fru på middag. Ska äta ute ikväll, hör och häpna. Det ska bli trevligt faktiskt. Under kvällen har jag också tänkt att spela in en lite annan rulle på ett helt annat tema. Men för att avsluta och runda av, garderoben.se, I got no beef with you anymore. Nej. Skämt åsido, dålig filmline. Nej, men jag tycker garderoben.se, de har gjort jävligt rätt för sig. De har gjort väl för sig. De behandlade det här ärendet jävligt snyggt och proffsigt. Jag har inget mer att säga om det. Jag kommer ge dem chansen i fortsättningen. Jag kommer handla där igen. Jag rekommenderar också igen. Jag kryper till korset. Jag är inte mer man nog. Jag känner när jag kan
vända en åsikt och så vidare. Men jag tycker självklart med en läsare, ni ska ge garderoben.se en chans att leverera till er det ni vill handla. Det här var vad jag vill tro och vad jag förstår en isolerad incident, och det var tråkigt att det hände. Det visar också lite kraft på internet och min video och på folk som uttrycker sina åsikter om företag, produkter och så vidare. Så är internet ett bra verktyg där faktiskt både köpare och säljare kan mötas på neutral plan och lösa eventuella problem. Så garderoben.se, snyggt jobbat. Jag kommer att beställa utav er i framtiden. Lita på det. Och till mina läsare, nu ska jag fara iväg och äta middag. Och det ska bli jävligt gott. Jag tror vi ska äta buffé. Så mot när jag så mycket vikt måste fylla på lite grann här på vinterförrådet. Men under tiden, ta hand om er och varandra. Garderoben.se, tack så hemskt mycket för ert proffsiga handlande i detta. Och till alla er läsare, sköt om er, ta hand om er och varandra som vanligt. Stay sharp.